allihopa och välkomna till en ny video. Idag så kommer jag att testa Snapchat, liksom sakerna som man har på, eller som man ser i kameran som har på ansiktet. Jag kommer inte ihåg vad de heter. Dum liksom, men ja. Så jag tycker vi faktiskt tar och kör igång. Och ja, så ses vi nu. Andra och det är typ hela Kitty och slag och den är söt och så gillar jag den så mycket. Jag gillar den så mycket och jag tror den nya versionen är liksom helt normal, men jag gillar både och för de är väldigt söta och finns ut med det. Här är en till och jag tycker den är väldigt ny. Jag gillar att den har typ en krona här. Ljus och den är jättefin. Jag brukar tycka om den, men nu är det så bra ljus för att den är här, men jag har så tänkt på den här och jag gillar så jävla. Den gillar jag, för jag ser typ rymd i skogen, men jag vet inte vad jag vill med den. Den är den här, men jag gillar den. Den är så väldigt kostad. Jag har bara köpt en hans ansikt här, liksom. Det är som en lampa, det ska vara kul. Jag vet att det ska vara så söt, det får man ju ta och drömma i egna ögon när det är här, men jag gillar den. Den är gullig. Och ändå rolig. Jag kunde inte liksom ha på och ladda ner de andra. Så ni får se, om ni kollar på min snap så kan ni få se mig i dem. Och så ses vi, ja, senare. Tack för att ni kollade på den här videon och se till att prenumerera och gilla och kommentera för nästa video. För jag har ingen aning om vad jag ska göra i nästa video, så gärna kommentera. Så ses vi i nästa video, så får jag kolla i kommentarerna vad ni har skrivit för vad jag ska göra i nästa video. Och kom och läs era kommentarer, så snälla skriv ni som kollar, så ses vi i nästa video. Hejdå!